Hej och välkommen tillbaka, det är jag som är Nick Agrian. Eh, jo då, då är vi, har vi kommit i läges och spridningsmått. Eh, Lite mer att ta hand om våra ja, data då. Data på engelska, alltså de som vi har fått tillbaka i våra observationer. Eh, ibland man måste ja, analysera dem också. En av dem som vi ska göra är att hitta läge, äh, lägesmått till exempel. Ehm, vad är medelvärde, vad är median, vad är ä, typvärde. De, de, de Sådana frågor, vad ska man och sprida de, de observationerna. Ehm, det är den som vi ska man ska fråga i när man har äh, kommit igång med äh, att analysera äh, observationerna. Okej, okay. ska vi ta det nästa? Som sagt, jag ska bara gå igenom den som finns i eran bok. Jag ska inte gå lite mer avancerad som kanske ni önskar. Men eh, eh, jag rekommenderar att ni går och kollar på andra eh, youtuber lärarna som YouTuber, YouTuber, la, lärare i matematik som eh, går igenom ännu avancerade grejer. Eh, Okej, okay. medelvärde. Eh, I sjuan har vi börjat lära om den här median och, och typvärde kanske i åttan, men medelvärde och median vet ni redan. Medelvärde är att när ni adderar alla observationer dividerat med hur många är de? Det är bara den. Medianen är det viktigt. Man måste kunna hitta hur många som finns vänster och höger av medianen och det är det mellersta då vi pratar om. Men det är jätteviktigt att vi måste sätta in i storleksordning. Det spelar ingen roll från, från minst till högst eller högst till minst. Längst kanske, bättre. Högst, från lägst till högst, högst till lägst. Mm. Svenska grammatik. Typvärde, den som största frekvensen, den som kommer mest. Till exempel ett exempel där jag vill veta hur många av mina elever som har som, som mest äh, har vita skor, så, eller vad är mest äh, färg i deras skor. Till exempel så räknar jag bara alla färger som finns. Och den som har mest, och det är den som är typvärde. Mm. E, alla dessa, de har varsin äh, nackdelar. De har också varsin fördelar men de kompletterar varandra. Typvärde, eh, medelvärde påverkar av extrema. Median, det påverkar inte men det är bara i mellersta. Så det spelar ingen roll om eh, ja, hur, hur värdena, men det är bara i mitten vi pratar om. Ja, vi kan inte prata mer än hur den fördelar då, eh, som medelvärde gör värde, till exempel, ni har inga, eh, inga värde, numerisk, numerisk värde på era undersökningar, till exempel ja, nej, vet inte. Såna. Så Ni kan inte, ge, ni kan inte räkna medelvärde eller median, ni kan bara räkna typvärde. Och då har du som sagt de här nackdelar och fördelar, men de kompletterar varandra. Okay? Så jag tittar på några exempel, den här är ni vana med. Det här är exempel. Till exempel slätan då. Eh, så räknar vi bara hur många är de, så kan man räkna redan medelvärdet. Så om vi räknar medel. Medelvärde, eh, L också där. Värde. Så har vi allihopa, så räknar jag med min miniräknare så att ni ser det, så har jag, så att vi, vi ser allihopa.

det så det var nio säsonger i surdar. Så det vi dividerade med nio. Så om jag dividerade med nio så fick jag femton. Femton mål per säsong. då. Säsong. Inte, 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 inte match. Per säsong. Okej. Okay? Median däremot är det har vi, vi måste börja från början, så sju är det minst där. Sen har vi tretton som är två stycken. Och sen har vi fjorton. Har vi femton. Har vi sexton. Fjorton. Femton. Sexton. Och sen har vi 17 Har vi 19 Och 25. 17, 19 och 25. Och räknar jag. Så. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Det är sant. Eh, hur hittar man? Det, jag vill berätta nu. Därför att kanske i framtiden så ni behöver kanske eh, se allihopa. Ni kan bara räkna eh, de två första. eller två. Ja, där ni, be, ni hittar den. Så. Oftast hittar man medianen, eller mellersta, genom att addera 1 plus 1 dividerat med 2. Så i vår har vi 1 plus 1 dividerat med 2, så har vi 10 dividerat med 2. Den femte platsen är våren så har vi 1, 2, 3, 4. Där är femte platsen. Så har vi också 15 mål per säsong. E, titt, värde däremot, värde, så har vi, tittar vi de som är mest så har vi 13, så var det skruvat 13 mål per säsong. Ska jag ta en till exempel då, e, väl och beräkna lämpligt läges, lägesmått här, eh, som jag har sagt innan, så har jag berättat att medelvärde, medelvärde påverkar av extremvärde. Så om vi provar att göra beräkna medelvärde där utan att uh, tänka på extremvärde. Så har vi 250, jag tar bort 1000 just nu. Är där med 285, är 285, där är 310. Därom är det därmed 325, är det därmed 950, så har jag 2120, eller 2 miljoner, det vill säga att med 1, 2, 3, 4, 5, så ser jag att det är 424 000 som är um, medel medelvärde. Men det är inte sant, därför att det finns ingen av dessa som gick på som hade 424 det är bara en, kanske vdn eller chefen som har 950. Så jag kan inte använda medelvärde äh, som läggs mot just nu. Men däremot, jag kan använda, äh, vad det då. Jag kan använda medianen därför att om jag räknar medianen nu då, så har jag fem stycken i den. Ja, där är med 1 med 2 har jag 6. Den tredje är min medelvärde. Där är min med... Äh, förlåt, median. Och det är lite rimligare att använda. Mm. Tyvärr, jag kan inte använda det heller därför att det finns ingen som högst frekvens. Alltså, det är ingen som är dubbel. Till exempel. B. Svar på en fråga i en enkät. Jag kan som ni har märkt kanske, medelvärde och median, jag måste ha siffror för att få räkna dem. Men eh, typvärde jag behöver, inte det, så det är bara den som jag kan använda. Jag har en, två, tre, fyra, fem som har svarat ja. Så jag kan bara använda typvärde, inget annat. Eh, I min nästa, genomgång, eller i nästa videoklipp då, så går jag igenom när det är så här. Det ser ut som att det finns tabell eller stoltdiagram. Den här tabellen, ni har sett redan tidigare, de har gjort bara en frekvens eller ett stoltdiagram där. Så vi ska lösa den i nästa.